Hej! Idag tänkte jag visa lite grann hur man flyger en gyrokopter. Och prata lite om vad en helikopter eller en gyrokopter är för någonting. Vad det är för skillnad på den och ett flygplan och helikopter och så. Största skillnaden på en gyrokopter och en helikopter då, det är att en gyrokopter har ingen drivning på rotorn där uppe. Utan den snurrar av att hela maskinen åker framåt. Och att luften kommer... det blir som när man blåser på en propeller. Då snurrar den av sig själv. Så fungerar en gyrokopter då. Medan en helikopter är mer som en fläkt. Den har ju en motor som gör att den snurrar då. Jag ska visa lite om det här nu. Här har vi då själva rotorhuvudet på en gyrokopter. Och det är ju egentligen bara ett stort kullager. Och så sitter rotorn fast på den. Bara fasta delar. Jämfört med en helikopter då, som har massa rörliga delar här som rör sig medan den snurrar då. Så är det här helt fast. Kuggkransen som ni ser här, den är till för att man har en liten drivning just när man ska starta. Då kan man snurra upp den här i ungefär 250 varv. Och sen kopplar man bort det när man väl börjar flyga då. Och vi kan börja i andra änden här. Här bak vid propeller då. Så när man ska starta så kopplar man in, trycker man på en knapp. Så spänner man upp den remmen som ni ser här. Så spänner man upp den. Och då börjar då den här att snurra. Så. Och så går den upp. Så rotorn här då. Det sitter ett litet drev här. Som den kastar upp i den kuggkransen då. Och så vevar man igång alltihop. Här har vi ju framme vid alla instrumenten. Här har vi en spak man styr med. Och då lutar jag hela, när jag styr så här, så lutar jag hela den här disken där uppe då. Hela rotorn när den snurrar. För att kunna luta mig åt sidan då. Den här knappen jag pratade om när man varvar upp rotorn när man ska starta. Det är den som sitter här då. Så när man startar så vrider man först om den här. Så den står på flight. Då är det en broms som släpper. Så släpper man av här. Här har vi gasen. Sätter man den på tomgång. Håller jag inne den här knappen. Så börjar den snurra där uppe då, rotorn. Och sen får jag parera dem med lite gas. Så jag trycker fram den här allt eftersom. Och varvar upp rotorn till ungefär 200-220 varv. Det ser jag på den mätaren här. Här har vi rotorvarvet. Sen jag har de varvorna någonstans här uppe, så släpper jag den här knappen. Så gasar jag fullt. Full gas så här. Samtidigt som jag drar bak den här spaken max. Ända emot mig här. Det som händer då, det är att hela den här disken lutar sig bakåt samtidigt som jag åker framåt. Och då kommer ju luften in liksom härifrån på den. Och då kommer den snurra fortare. Och när den snurrar ungefär 350 varv så kommer jag flyga då helt enkelt. Och sen håller den de varven ungefär hela tiden. Ja. Så sen flyger man ju. Då är det ett par pedaler där nere. Man kan styra rodret med här bak då. Den här. Jag ska visa lite vad det finns för mer instrument och så här då. Vi kan börja här. Här har vi motorvarv. Vi har ju då rotorn, hur fort den snurrar. Här har vi en höjdmätare. Den mäter ju då lufttrycket.
Jag vill gå in på noggrannare en annan gång. Här har vi en hastighetsmätare. Den mäter också med hur mycket. Den har ett rör där framme som släpper in luft. Ju fortare jag kör, ju mer luft blåser det in där då. Och då kommer den visa en högre hastighet då, ju fortare jag åker. Och det är då hastigheten genom luften och inte genom marken. Jag kan också ta ett djupare, gå in på djupare någon gång. Här har vi en variometer. Den visar hur fort jag stiger eller sjunker i meter per sekund. Ja. Här har vi oljetrycket. Det är viktigt att kolla. Vi har temperaturen på vattnet i motorn. Den här är ju både oljekyld, vattenkyld och luftkyld. Lite olika delar då. Och här har vi temperaturen på topplockerna. Här har vi en timräknare. Det blir lite mörkt. Den är där i alla fall. Vi har en flygradio. Jag ser om jag går på andra sidan kanske det blir bättre. Titta, nu blir det mycket ljusare. En flygradio. Jag har en transponder. För att de ska kunna se mig på när de flyger i kontrollerad luft. Då kan de se mig på sin radar då. Om man slår på den. Vi har en kompass. En mobiltelefonhållare för en iPhone 5. Här har vi en... Den här har koll på lufttrycket. Jag har ett par tryckluftcylindrar som man använder till ett par olika funktioner. Här har vi tändningen kan man säga. Det finns två sensystem i den som är helt separata då. Då slår man på bägge dem. Och så innan man startar så testar man så att den går på bägge två. Så jag stänger av en då. En i taget så. Och ser så fortfarande motorn går riktigt. Ja, startnyckel. Här har vi en givare som visar hur varmt det är på lagret uppe vid rotorn. Så inte det blir jättevarmt plötsligt, för då kan det vara bra att landa då innan det skär ihop. Här har vi några extra strömbrytare. Alltså en av dem är till en extra bränslepump som man kan slå på. Så jag har 2 stycken pumpar. Och här har vi en bensinmätare. Så. Och här borta har vi då gasen. Så. Vi har en broms. Jag kan fälla ner den. Så har jag en handbroms. Vi ser om jag kan göra det med den handen. Så. Och här har vi chocken. Kan man dra åt den så. Här är baksätet då. Jag har dubbelkommando. Man kan även styra med den här. Och där har vi gasen. Här har vi en sändarknapp till flygradion. Jag ska även visa på framsitsen här då förstås. Här har vi ju den då för att snurra upp rotorn. Här har vi en för att sända på flygradion. Om vi pratar med någon då. Här har vi en spak för att trimma in hastigheten på den. Lite förenklat sagt. Här har vi till några missiler. Här har vi kulsprutan. Brukar i alla fall leka ibland. Man blir lite fånig ibland när man flyger så här. Det kan vara väldigt roligt ibland att följa en väg eller någonting. I någon speciell bil så kan man leka att man är en Apache-helikopter. Vet jag inte varför jag sa det, men nu är det så. Det var det. En snabb repetition då. Om man ska vilja flyga en sån här någon gång. Slå på tändningen, bägge två. Håll in bromsen. Sätt den på handbromsen.
slår på tändningen så den startar. Varmkör. Man taxar ner och ställer sig där man har tänkt att starta. Sen vrid över den här till flight. Håll inne bromsen. Varva upp, tryck in den här knappen så att den börjar varva upp rotorn. Håll kvar bromsen och ge den lite gas. Mätaren här kommer upp till drygt 200. Släpp bromsen. Putt full gas. Släpp den här knappen. Dra åt dig spaken fullt. Så blir det full fart framåt. Sen när den lättar nosen, då får man vara med och parera fram den här lite grann. Så det inte... Annars kommer man liksom åka för långt bak så här. Så då balanserar man lite grann så noshjulet är precis i luften så. Sen kommer man lätta då. Och då kan man... då flyger man. Helt enkelt. Sen... Där får man väl kalla ha en genomgång hur man landar någon gång. Det kan ju vara bra att gå igenom den innan om det är någon som skulle få för sig att flyga en sån här. Så vänta på det numret då innan ni börjar. Hej då!